Jag befinner mig i Serbien och jag ska uppleva ett av Europas farligaste derby mellan Röda Stjärnan och Partizan. Men när vi landade här i Belgrad så kom min kameraman Daniel och gav mig ett kuvert. Så vi öppnar väl och kikar vad det står. Tjena Sabri och välkommen till Belgrad. Du ska få njuta av stadsderbyt, men som du vet så är ingenting i livet gratis. De här senaste månaderna så har det gått in i oss väldigt ofta och därför ska du nu få jobba väldigt hårt för att få de här biljetterna. Vi har köpt 2 matchbiljetter till dig, rätt bra biljetter måste jag säga, och de är redo att hämtas ut när du har utfört uppdragen som jag och Burva har förberett för dig. Vi tycker ju ändå att det blir lite tråkigt om du bara ska kolla på fotboll medan du är där, så vi vill att du berikar dig med kulturen och lär dig ett och annat. Du har 48 timmar på dig att slutföra alla uppdrag för att få dina matchbiljetter. Dina uppdrag är följande: få något gratis av någon, träffa en kändis, besök en piazza, få livsråd av en lokal invånare, besök ett monument, skaffa en vän, kan bli lite svårt, besök en kafana och gör det man gör i en kafana. Och till sist, vi vill att du skjuter ett vapen. Fixa allt det här så löser jag biljetterna åt dig. Ja, en del tuffa, en del lite lättare utmaningar på den här listan. Men hej, jag älskar ju en utmaning så det vill bara köra. Jag har 48 timmar på mig så jag måste sätta igång. Ajde, idemo brate! Så nu har jag ringt upp min goda vän Milan här i Belgrad. Han har tipsat om en riktigt bra kafana som ska ligga här vid Gamla stan. Tres Chichiri heter den. Ni ska få följa med mig. Det är livemusik, det röks inomhus, det äts som det var på den gamla goda tiden. Så häng med så ska vi se hur det är. Ja, här är det. Kom direkt ut en snubbe med cigg i munnen, du vet. Hi brate. I have the table for 2. Bosko fixed to me, he helped me. Man måste alltid låtsas som att man är någon annan så får man alltid ett bättre bord. Ett tips. Det handlar om pondusen när man går fram till de här, för de har själv mycket pondus. Direkt när man kommer in hit och känner man den här cigglukten blandat med rakia och whisky, men väldigt gemytligt, väldigt genuint känns det ändå som. This is one of the oldest restaurant in Belgrade. Det här är Nenad. Han kan allt om den här restaurangen. Det är lite fler som kan, men Nenad är den enda som kan engelska, så vi hakar på han här. All restaurants full? Yeah, all the restaurants. Look, weekend is always full. Tell me a little bit about the culture. Why is this so popular here? We want to see here in Serbia the kafana, we said, because it's a Turkish name of restaurant. So this is the place where the people meet, where the people talking about everything, about politics, about social status, everything. Yeah, this is the place where they talk a lot of shit here. About everything. Everything. Tell me a little bit about this band that goes to play. What do they call? What do they do? This guy, they sing almost traditional music. This is we have like traditional gypsy music from the Balkan, Serbian music, Bosnian music, Croatian, but this is the actually traditional music from all this area. In restaurant working so 65-70%. We have our here bakery, you know, so everything is fresh and tasty, and everything is prepared here. Now you have to teach us. I see you have the cigarette in your hand. Yeah, you know in Sweden this is forbidden, yeah. But here everybody smokes, eh? Everybody smokes. Vi har beställt kött för 2 personer. Det här direkt till hela min släkt. Men vi beställde en traditionell kötttallrik, serbiska sallader med skön paprika, lite nice bröd. Sen fick man några jävla muffins. Jag fattade inte vad han sa vad det är. Alla Balkan-människor där ute som tittar på det här, kan ni skriva i kommentarerna vad det här är? Det smakar inte som pizzabröd. Det ser jävligt nice ut. Livebandet spelar i bakgrunden. Folk röker. Det ligger som en liten dimma i taket. Man kanske inte ser det när jag pratar. Men det doftar ljuvligt. Det är dags att hugga i den här maten för jag är jävligt hungrig. Och jag kan säga så här. Vissa kanske kallar det kultur. Andra kallar det vibe.
Men stämningen, den är jävligt nice här i Belgrad. Den kommer ju att väckna cigg här vid bordet. De säljer cigg, du vet, sådär. Daniel, det är normal här. Du måste lära dig Balkanstilen. Oh, my friend, you know any Greek song? Alla greker där ute, ni vet vad vi pratar om här. Så här, det är liveband, det här är känslan. Bravo, bravo. What more can you play, like more up tempo? Så här det ska vara. Det här är livet i Balkan, mina vänner. Ajde, ajde, ajde. Oh, thank you very much, guys. Jag fick ett tips av vår vän Nenad här backstage att rakian, den ska man tydligen ta i 2 sips. Så det är väl kanske halva. Vi får väl se om det kommer smaka godare för det. Svaret till mig. Vilken kväll vi har haft. Det serbiska nattlivet lever upp till sitt rykte. Maten har varit 10 poäng. Servicen har varit 10 poäng. Drinkarna har varit 10 poäng. Som dessutom var gratis. Så jag har klarat ännu ett uppdrag att bli bjuden på någonting på en restaurang. Och hej, atmosfären, den talar för sig själv, eller hur? En av sakerna på listan var att besöka ett monument och jag har frågat runt lite serber. Det man inte får missa är kyrkan Sankt Sava, så låt oss checka in den. Wow, riktigt mäktigt är det här inne. Kolla detaljerna i taket. Kyrkan är byggd i serbisk-bysantisk stil och är 91 meter lång och 82 meter hög. Om man bara kollar upp här, det är mäktigt och väldigt vackert här inne. Fotboll på kant presenteras i samarbete med Nya Expect. Tack så mycket för att ni gör den här resan möjlig. Ja, graffiti är ju verkligen en grej här i Belgrad. Inte bara runt arenorna utan över hela staden. Men vi kan ju konstatera en sak, att det bor i alla fall en och annan konstnär här för att det är jävligt feta målningar. Jag vet inte vad allting betyder, men ja, vissa grejer är faktiskt riktigt jävla feta, måste jag säga. Ja, nu står vi här utanför Maracana-stadion och en bucketlist jag alltid har haft är ju att jag vill gå i den berömda och mytomspunna tunneln som finns här inne, som går under den norra läktaren. Men jag vet inte hur vi ska lösa det. Vi är här i alla fall. Oh shit. Det är mäktigt. Myten lever verkligen. Man ser graffitin, ljudet och så tänk dig ett bullrande stadion. Man hör dem liksom ovanför Röda Stjärnan-supporterna hoppa och
vilken rädsla det ändå måste vara att gå den här. Om man inte ligger under 0-1 snabbt så gör man kanske det när man redan går i den här tunneln. Nu har Maradona gått här och Sabri. Kan inte bli större för Röda Stjärnan än så här, va? Okej. En grej jag hade på listan att göra var ju att skjuta ett vapen och min fördom var ju att jag kunde gå fram till vilket tjomme som helst här i Belgrad och bara be lyfta på tröjan. Men så var det ju inte riktigt. Så nu har jag dragit i ett par trådar kan jag säga för att försöka lösa det här. Och jag fick bara så här, en bil kommer komma och hämta upp dig den här tiden, kom i tid. Så nu sitter vi här. Chauffören vill inte prata, vill inte vara med på film. Men jag har liksom ingen aning om vi ska till någons bakgård eller om vi ska till en skjutbana. Så det blir jävligt intressant att se om vi ska liksom skjuta björnar i skogen eller om vi ska träffa en normal tavla. Men ja, jag hoppas bara att jag får ett vapen i handen så jag ska klara den här uppgiften. Ja, då befinner vi oss här i någon förort utanför Belgrad i de djupa skogarna. Och ja, här ska det tydligen vara en skjutbana och vi ska få testa lite vapen. Var vapnen kommer ifrån? Ingen aning, jag låter det vara osagt. Men det här ska bli en upplevelse och såklart vi ska avsluta den här resan med ett riktigt jävla bang. Jag ska inte ljuga, så det är lite nojigt. För det är några här innan oss som har skjutit och jag som amatör, jag gick ju runt här utan hörselkåporna. Alltså, man känner, det vibrerar hela kroppen när de avlossar de här skotten. Så ja, lite nojig är jag också. Och guiden, han är så här, han lugnar inte ner en, du vet. Han är så här, no worry. Det kommer bli fett jobbigt, du vet. Han försöker hassla en sådär. Men ja, det ska bli kul. Men jag ska inte ljuga, jag är lite nervös. So, welcome to the range. Thank you. My name is Stefan. I'll be your instructor for today. Do you have some specific gun you want to try? But I was very good in Counter-Strike, you know, the game. This is similar to that. So if you tried Counter-Strike, so you definitely heard about the Glock. So we're gonna start with the Glock 17. Det har blivit dags för mig att testa. Instruktionerna är bra, jag känner mig redo. I missed. Yep. Stefan, very good teacher. My pleasure. First 5 shots I missed, then pam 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 pam, like James Bond, the Serbian James Bond. Den här ryckte till lite extra i juvelerna. Det är häftigt. Det är häftigt faktiskt. Man får, det är riktigt adrenalinrus i kroppen när man trycker av. Så ja, jävligt häftigt. Och nu kan vi bocka av den här uppgiften också. Skjuta ett vapen i Belgrad. Jajamensan. Nu står vi här på något torg i Belgrad. Vi har blivit inbjudna av den stora journalisten och kommentator Milos Milicevic. Han skickade bara en destination och en tid, så vi har tagit oss hit. Enkelt, men rakt på sak, så häng med. What? Okay, so this is What is this? this is rakia, eh? Okay, tell me. What? Oh, I feel it. Cheers. Okay, cheers. Okay, I just drink. Yeah, but once more. Cheers. Okay, yeah. Om du skålar, du måste skåla. Not bad, okay. My friend, you're really from Sweden. You're really from Sweden. I drink a lot with our friend Bojan when I was in Stockholm, so yeah, it's okay. But can Bojan drink? Bojan can drink everything. He can drink everything. Maybe his Better- football knowledge not so good, but yeah.
Better in drinking raki than football knowledge. Raki and beer. You know, Bojan, he likes to speak about his time here in Serbia. Really? He couldn't walk on the streets. Everybody was cheering for him. And You believe him? Yeah, we like going here. Yeah, I like Bojan. I like Bojan also. Tomorrow you will comment the game. Yes. So now when it's like 20 points between Red Star and 21, Partizan, yes. is the same atmosphere or can we expect something else? We call that eternal derby, and it's always eternal derby. I think it will be good. It will be a lot of people, good crowd, a good atmosphere. How big is this rivalry, would you say? Very big, and it's how I say, it's a real fortune for Belgrade to have two big clubs, one big rivalry. The stadium is maybe 500 meters near each other. Yeah. It's a rivalry all the 8 years, so I think it's a real football fortune to get To have these two teams, yes, two teams in one city. in one city. Sometimes the stands are better than the field, than what's going on the fields. You see the choreographies, you see the lot of flames, Yeah. smoke bombs. But this is like normal days for you now. You Yes, see of it, you course. see it every day. But do you have any anecdotes? Do you have any stories from this derby that you could share that we don't know about? Because I heard stories, but I don't know what is Maybe truth or some not stories truth. are not from camera. I It's always special when it's derby for us. And I must tell you, I always like the derby games. It's something special. Yes, I like also the Champions League, I like the Premier League. But when Red Star play against Partizan, it's something special. It's something special, yeah. Because I heard that you could go to Premier League this weekend, but Yeah, you will it's- never miss a Derby is- derby. derby is derby. Is there any players in like Red Star, like they're a big team, Partizan? Is it some players that like we need Yes, to of watch? course. Yes, of course. In Red Star, tomorrow we will see a lot of young players. Okay. Yeah, I think that last line of Red Star will be about 21 years Okay, they play a young team. in average. Because they lead so much. Yeah, But, but- is that like a disrespectful thing for Partizan that they play young players? Partizan also have some young players. It will be interesting. It will be a lot of scouts and sports directors from other clubs, big clubs. Red Star, you have Captain Mirko Ivanic. You have play Aleksandar Kataj. There is we will see Maksimovic. There is Sel from South Korea, etc., etc. In Partizan, you have Natko, you have maybe the best goalkeeper in the country, Jovanovic. There is a couple of good young teenage players also. It will be interesting. Derby is 50-50 games. Okay, Red Star is favorite, but you never know. Derbies live their own lives. You can say. Yes, it's something really special. Red Star was in the same situation 15 years ago, and it never be easy for Partizan. I like oh, You like Yeah, yeah. shit. Yes. I will not sleep tonight. Okej, här hämtar de en till innan vi ens... Like a baby. But Rakia is from Serbia, it's not from Turkey, yeah? No, Huh? Serbian. Okej, so... vi ska fixa det. No, we can't. No. Why? You're my guest. Här får man absolut inte ta notan. Vill du ta notan, då är det med livet som insats. Om du ska gå emot de här. Men Daniel, vad säger du om den här då? Alltså, vi fick en till innan vi har druckit upp den första. Thank you so much, Milos. Thank you Cheers, for the my friend. hospitality. I hope I had a lot of tomorrow fun. you have a lot of fun in the game, Yeah. and on Sunday. We will have it. And thank you for Et the cetera. for a good health and everything Yes. like that. Bojan, cheers. Bojan, cheers. Ajde. How you say cheers in Serbia? Živeli. Živeli. Was good pronounced? Not bad. Dobro jutro,
Nu är frukosten avklarad. Dags att fånga dagen. Höjd och bra till. En annan uppgift på listan var att besöka ett serbisk food market. Och vi har fått ett tips om Paljučka Pijača. Som ska vara en av de bättre i Belgrad. Så jag säger så här. Låt oss kika vad de har att erbjuda. Om man är 100 som jag är, ta det lugnt. Då kom inte till Belgrad. Det går ponnys här inne bland människorna också. Det är ingen liten hund det här alltså. Va? No, I'm afraid. It's like horse. Brate, this is not dog, this is horse. What? I do cowboy with this. Very nice. Yeah. Everybody say my dog is nice. Me, I'm afraid of shit. Something, huh? Det är bråk med hundarna. Baklava. It's Greek, huh? You know, huh? Välkomna till Serviska Hötorget. Du vet, de odlar ju allt själva. Och så kommer de hit till market och säljer det. Fantastiska dofter här inne. Man känner att det luktar färskt. En av uppgifterna var att jag skulle få livsråd av serberna här. Alltså, jag har hittat en hardworking man, en farbror som har varit med om mycket. Theo, can you give me Serbian life advice? Rad i samo rad. Samo noć da prespavam. Jutro su 4 sam ustao i doveče u 8 večera. Spavanje. So he mean the young kids of today, they're lazy? Yes, I think that. Da li misliš da su ovi mladi danas lenji? Nije da su lenji, nemarni. Rad pobeđuje. Ko radi, ne boji se gladi. I nema, sad umoran sam. Nema, I'm tired. Sad ću da legnem da spavam. No, disciplina. Ne. Disciplina, eh? Da. Disciplina i to. Thank you. Hvala. Ilija, hvala. Det där var fina livstips vi fick från Chica Elia, farbror Elia. Han har varit med om mycket i livet. Men han lärde oss 2 saker. Disciplin och jobba hårt. Så till alla ungdomar där ute som är lite lata. Ni såg på den här mannen, han går upp klockan 4. Han kommer hit, han jobbar, han går hem, han sover. Så kommer han och jobbar igen och så gör han det här. I så här många år har han varit disciplinerad och jobbat hårt. Det är imponerande att se och det är verkligen inspirerande. Det var en kärleksfull människa det där. Mycket kärlek i den här farbrorn och det var väldigt trevligt att träffa honom. Så där lärde vi oss nu. Okej, men jag börjar bli lite hungrig. Ska vi testa någonting att käka? En grej på listan var att jag skulle skaffa en bästa vän. Kanske kan bli den här servitören. Han verkar ändå skön. What's your name? My name is Nikola. Nikola. Sabri. Nice to meet you, Nikola. Okay, Nikola. What should I order here? Usually it's cevapi, maybe sausages. It sounds good. And what should I drink? You say rakia? Or... Rakia, yes. 2 rakia. One for the cameraman also. Aj, det brate. Ja, det är rakia överallt här. Det är som att det är en tradition att innan man får prata med varandra då måste man ha skålat med en rakia. Det är bra tips, bra att veta när man kommer till Belgrad. Om du vill komma på rätt sida med någon, ställer in en rakia bara. Skåla, måla och sen är ni bästa vänner. Alltid den här rakian. Fy fan. Klockan är 10 på morgonen här, du vet. De kör rakia hela tiden, det spelar ingen roll. De sköljer munnen med det. Are you Red Star or Partizan? Partizan? Oh! You are the first Partizan supporter. What do you think about the game? Han vill inte säga det. Jag håller det för mig själv. Det betyder det är torsk på gång, du vet. Jag skickade till Milos raken, han bara I am Sabri and I am alcoholic. This is cevapi? Yes. Okay. Oj, vilken tallrik. So you take onion on? Yes. I put on? Yes.
And kaimak. And kaimak also Yes. on. Yanko cheese. What is this? Yanko cheese. Okay. Yes. Cream. Cream. Cheese. Yes. Okay, very nice. How you say bon appetit in... Priat. Priato. Priat. Priato. Ja, vilken var vilken nu igen? Hey, Saka. Det finns Sakas i Serbien också. De har limp out. Vi har fått in våra mat här från Nikola och vi har en... det ser riktigt jävla gott ut. På med den här osten. På med cevapcici. På med brödet. Dags att damma. Var det gott? Åh herregud vad gott. Det här var 10 poäng. Med egentligen så få ingredienser kan man skapa något så jävla gott. Shit, det var faktiskt riktigt gott. Där får jag ge serberna faktiskt. Det här gör de bra. Min favorit. 10 poäng. 10 poäng hade. Skål. Innan vi avslutar den här resan, då ska man kunna dricka en sån här rakia utan att göra de här minerna. Efter all det där köttet, vet du jag blev sugen på? Något riktigt jävla sött. Får vi kolla med serberna här vad som är en traditionell serbisk efterrätt. This is all baklava, eh? Yeah. But this is not, is this traditional Serbian dessert? No, eh? This is Turkish, eh? Eh? Albania. Me? Albania? No. Russia. Half Grecia, half Turkey. Russia. You know, Elas. Pa kako ne znam Elas? Elas Haroši. You know, you've been to Halkidiki. Halkidiki bil 10 raz. Best class, eh? 10 raz. But baklava is not Serbian. Baklava u Srbiji очень good. Очень хорош. Okay, better Serbian baklava or Turkish baklava? Luče grčka. Elas luče. Elas luče. What's your name? Sve хорошего. We're here for Ja Milorad. Milorad. A ti? Sabri. Sabri. Yeah. Ja Milorad. Milorad. You're supporting Red Star or Partizan? Krasna zvezda. Crvena zvezda. Krasna je zvezda. Good. We're going to the game A ti za tonight. kavo? Me? Da. Team? Da. Olympiakos. Olimpijako, to prijatelji zvezde. Bratki zvezde. Bratski, yeah. Ska vi damma det här då? Den är bra. Det är inte den bästa jag ätit. Men den var bra. Om ni vill ha svar på frågan om serberna kan claima baklavan så är det ju 100% nej. Det här är lite som att köpa Gucci från Kina. Det är en kopia, det är vad det är. Men det är en AA-kopia. Trippel A-kopia, så kan jag säga. Är den äkta? Nej, men det var helt okej. Som ni ser så är det jävligt mycket liv här inne. De bjuder in till och med serbiska ponnys får tydligen vara här. Men vi har testat det vi kan testa här. Nu är det dags att röra sig vidare. Dags att byta ut den här baklava mot en balaklava. För det är dags för Röda Stjärna Partizan derby. Let's go! Okej, nu är vi på väg mot stadion Rajko Mitic, också kallad Maracana i folkmun. Det märks verkligen att det är puls inför det här derbyt. Vi har gått ett par kilometer och vi har sett flera snutar stå uppradade. Och när vi kom ner här vid korsningen så var det väldigt tydligt. Kom det fram 5 snutar och frågade: är du Röda Stjärnan eller är du Partizan? Så det är väldigt tydligt att det är puls här och det ska bli väldigt häftigt.
Tabelläget inte ljust för Partizan. De är många poäng efter. Röda Stjärnan har väl redan säkrat den här ligan, men vi pratade med några Röda Stjärnan-supportrar och de jagar ju rekord så att säga. Och vad ska man säga om man är partisanare? Lite heder måste de stå upp för här. Alltså, ja, häng med oss för nu jävlar är det derby. Till matchstart. Det är inte helt fullsatt som ni ser. Det kan ju bero kanske på tabelläget som den är, men det har varit bra drag på Partizanklacken här som är precis här bredvid oss. Intressant grej de har för sig här där Röda Stjärnan värmer ju aldrig upp på planen här inne inför match, utan det är bara bortalaget som gör. Vilken skräll! Partizan tar ledningen med 1-0. Det här skulle vara en lätt match för Röda Stjärnan. Oj, oj, oj. Se hur det flyger grejer från läktaren också. Kanske var det bästa som kunde hända matchen att Partizan tog ledningen. En låda med nötter eller påse. Tempot har varit lite som allsvenskast. Det är inte jättehögt tempo i matchen. Men mycket kamp och domaren tillåter mycket, så gillar vi. En stort bollinnehav för Röda Stjärnan. Men Partizan, de är inte ofarliga i omställningarna. Här kör de en grekisk pauklåt, väldigt känd. O paukara, ekotrella, mestom jalo. Det finns ett friendship mellan Partizan och Pauk Thessaloniki. Så ja, det vi hör här, det är en grekisk ramsa. Det är på grekiska. Nu börjar derbyt hetta till lite här. Det börjar hetta till lite. Det har varit grinigt på planen, eller hur? Det har varit grinigt. Röda Stjärnan är inte nöjda med att de inte har fått komma in i matchen. Partizan, de är inte här för att leka i alla fall. Fortfarande 1-0 till Partizan, 40 minuter. Där blåser han för halvtid. Och det är nog rejält många här inne som är överraskade över resultatet. 0-1 står det på tavlan. Alla vi har pratat med innan matchen sa att det här ska bli en lätt match för Röda Stjärnan. Stämningen har varit bra. Man har hört väldigt mycket från Partizan. Med frustration skulle jag säga från Röda Stjärnans håll. Men helt klart fördel Röda Stjärnan på planen. Partizans mål har storspelat. Men ibland räcker det med en omställning och ett mål. För alla vet, derbyn, då spelar man inte, då vinner man. Och Partizan, de är här för att vinna. Oj, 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 vilken start på andra halvlek. 10 minuter in! Röda Stjärnan har vänt matchen 2-1. Men vilken tabbe det var av Partizans målvakt. Han kommer inte sova gott om det här resultatet står sig. Och, ja, vad mer kan man tillägga?
De stoppar inte matchen och kvartssamtal med regeringen för en liten banger här inte. Här ligger Sverige i lä. Partizan gör 2-2 i 59:e! Vilken jävla match vi får se! Vad är det vi får bevittna på Maracanã? 3-2-vändning nu! Oj. Jag kan säga så här, det är som att se två helt olika matcher från första till andra halvlek. 3 minuter kvar. Vi får se om Partizan har orken att kunna komma ikapp ännu en sista gång kanske. 3-2 står det till Röda Stjärnan. Vilken match vi har fått se. Den har verkligen levt upp till de förväntningarna vi hade. Speciellt andra halvlek. Åh herregud! Partizan gör 3-3 på övertid. Vilket jävla derby vi har fått se. Åh satan alltså. Ja. Nu kommer mycket kravallpoliser in där uppifrån. Oj. Vilken avslutning på matchen. Där blåste han av 3-3. 1-0 till Partizan efter första halvlek. Sen helt kaos. Vilken kaos andra halvlek vi fick se. Och bara lyssna på de partisanerna. De är flera poäng bakom i tabellen, men som sagt, det här derbyt, det kom de inte för att förlora. Lyssna på dem. Nu står vi efter matchen och vilket derby vi har fått uppleva här mellan Röda Stjärnan och Partizan på Maracanã-stadion. 3-3 slutade efter att Partizan fått en straff på övertid och kvitterat till 3-3. Men den här matchen, den levde sitt egna liv. Den hade dramat, atmosfären, passionen, känslorna, rivaliteten. Allt fanns där. Ja, men matchen i sig då, kvaliteten, vad ska jag säga? Det var kanske Barça Real, det var inte riktigt på den nivån. Men det var kanske inte heller Umeå och Sollentuna om jag säger så. Det var en bra nivå, det ska jag säga. Det fanns ett par spetsspelare i båda lagen som kunde göra grejer. Men det kanske inte är helt för kvaliteten på planen man kommer hit. Det är för kvaliteten på läktaren och den levde upp till alla förväntningar. Bengalerna, bangerserna. Ja, det är inte likt Sverige där det blir liksom så här kvartssamtal med politikerna efter en banger. Här small det hela matchen, bengaler hela tiden. Men wow, vilken upplevelse och vilken match vi har fått se. 6 mål, 3-3, Partizan räddar väl upp kanske lite heder den här säsongen eftersom både Röda Stjärnan har varit och spelat i Europa och de har ju tagit den här ligan redan. Men ja, vilken jävla match vi har fått se och jag är jävligt tacksam att jag har fått göra det här. Ja, nu sitter vi här på slutet av den här resan och jag ska försöka sammanfatta mina känslor och intryck. Det jag kan säga först är de fördomarna jag hade om serber. De är som bortblåsta. Jag tänkte att de skulle vara lite mer hårda, arroganta, ovälkomnande. Men det har varit helt tvärtom. Vi har blivit välkomnande med öppna armar. Det har varit hjärtligt, det har varit glädje, kärlek,
bra service, god mat, dryck, allting. Så det har verkligen, det förvånade mig. Jag hade en annan bild av serber, men den här staden och det här landet och människorna, de andas verkligen kärlek. Det är som en stor familj kan man säga. Men det finns ett undantag. Och det är när personerna i den här staden tar på sig antingen den rödvita tröjan eller den svartvita tröjan. Då är det någonting annat som sker i den här staden. Fotbollen här är större än samhället, det är större än familj. Men det kan jag ändå uppskatta. För det blir jävligt genuint och äkta. För er som inte har upplevt Belgrad som stad eller det här derbyt, så kan jag verkligen rekommendera er att göra det. Det har varit genuint från mitt hjärta, en riktigt jävla mäktig upplevelse. Och jag är verkligen glad att jag åkte hit och gjorde det här. Så med det sagt så tackar vi Belgrad, vi tackar Red Star, Partizan, alla som har hjälpt oss på den här resan. Vi tackar Ny Expect för att ni har gjort den här resan möjligt. Och Hvala Beograd, I love you.